Okej. Det ska bli tips från coachen med Johanna Nordström. Hörru du Johanna, i Danmark så har man 25% moms på godis och så är det plus sockerskatt på det. Och det här har gjort att godissmugglingen ökar. Det är ett stort danskt problem. Och var kommer då godiset ifrån? Jo, svenska Malmö. Är det här allvarligt, Johanna? Ja, alltså med tanke på liksom alla uppgörelser i den undre världen så är det någon liten jävel som snart kommer bli tystad med en marmeladkula. Alltså, nej, men det är klart att det är Malmö. Alltså, nu ger vi det till Danmark, tycker jag. Okej, men du, vad ska vi göra åt det här problemet mer än att ge Malmö till Danmark, tycker du? Du hade inte råd själv, eller? Men vadå, att ställa fråga till dig? Eller? Du har, tycker du då att du kommer och tar? Okej. Okay. Ja, vad har jag tagit för någonting? Vad har tagit? Ja. Vad har jag tagit, Johanna? Men du har tagit allt från mig. Har jag tagit allt från dig? Jag hade en stor låda under sängen så ingen skulle få tag i det. Vad var det för låda du hade där? Du spelar dum också. Nej. Ja, men det gör du. Jag har inte tagit något godis överhuvudtaget under din säng eller låda överhuvudtaget. Alltså. Så jag har inte gjort det. Nej, men det är väl jag då, som har... Är det du själv som har tagit det? Ja, nej, men det är ju säkert jag som har gjort det också. Det är, men du sa ju just att du hade gjort det. Ja, jag sa det, ja. Ja, du sa det, ja. Ja, det sa jag. Ja. Lilla jag sa det. Lilla du, ja. Men du, det här med straffen för de som smugglar godis, hur starka straff ska vi ha? Stora straff? Va? Är det viktigt att vi straffar dem? Nu är fan du som talar, alltså. Ja. Förstår du det? Ja. Nu är du som pratar. Ja. Ja. Har du sagt någonting någon gång, någonsin, som har varit till nytta? Nej. Jag sitter ju och pratar med dig här. Vem tog godiset? Johanna. Du sa ju själv... Du sa ju tidigare att det var du som tog godiset själv. Kom inte och säg till mig vad jag ska göra nu. Okay. Nej. Men du, vi stannar vid brottsbanan där. För jag känner ju någonstans att jag måste veta det här med godissmuggling. Jag tycker det är intressant. Alltså, va? Måste du veta det nu? Ja, ja. Här och nu. Ja. Mm. jag har kalopsen som står på spisen. Ja. Ja, jag ska hämta ungarna. Och herregud, nej, men det här... Fråga då. Okej, okay, men hur omfattande är smugglingen här? Nu är det så här, nu sitter jag här med två ungar. Hon har kissat på sig och han sitter och bara stirrar i kors. Så jag vet inte riktigt vad jag ska... Sitter han och stirrar i kors? Nej, men du ser på dem. Snälla då, ta och berätta. Hur ser en dag ut då för dig? Nej, men en dag ser ut så här. Vi filmar med familjen annorlunda. Ja. Ja, och det är väldigt stressigt för mig, för nu ska jag gå och bli mamma-influencer för det inne. Här är man ska föda barn på YouTube och hela den grejen. Och det har jag gjort och se hur det blev. Och är du missnöjd med dina barn här då? Känner du, nej, men vad är det för fråga? Ja. Ja. Det är uppenbart så. Ja. Men du... Ska vi införa några slags godispolis, tycker du? Då tycker jag att vi kör en lek. Okej. Okay. Hej och hå! Vänder du dig om bara? Ska jag vända mig om? Så ska vi gissa frisyren. Eller du har ju ingen... frisyr direkt. Det är ju kallt där uppe. Ja. Så här gör vi kör drickleken. Diktleken? Men har du aldrig varit på fest för? Nej. Ja, alla som har legat med Ankans mamma dricker. Okej. Okay. Yeah. Tack så mycket. Johanna Nordström.